Klart. Ett. Två. Kör. Då blir väg i kvällens första lopp. Bra start av nummer 5 Jim Sonna som är på väg mot ledningen utifrån, kommer 6 Bella Grande. Där bakom finns också nummer 2 Anna Galopp för 8 Happy Morick. Nu landar 6 Bella Grande först i andra spår, andra utvändigt 2 Anna i rygg på ledaren nummer 1 Gert Oleg. Med som femte häst 9 Lots of Charm O. Ur den första kurvan med 5 Jim Sonna i ledningen, följd i rygg av 1 Gert Oleg, tredje invändigt 2 Anna. Nummer 6 Bella Grande backas neråt i kön, fjärde invändigt 9 Lots of Charm O. Första 500 gick på 18,6. Då går nummer 9 Lots of Charm O ut först i andra spår, kommer upp snett utvändigt om ledande 5 Jim Sonna. Vi har 1400 meter kvar till mål. I rygg på ledaren följer 1 Gert Oleg, tredje invändigt för 2 Anna. Där utvändigt som 2 i andra spår en bit ner, nummer 4 Tindra. Fram i tredje utvändigt 7 Anastasia. I ledningen där framme Thomas Urberg med 5 Jim Sonna som varvar på kilometertiden 18,6. Galoppen nu 7 Anastasia, ut i tredje utvändigt då nummer 11 Rio and Mill. Ut på slutrundan 5 Jim Sonna leder 9 Lots of Charmo på utsidan, ryggledaren 1 Gert Oleg, andra utvändigt för 4 Tindra, tredje invändigt 2 Anna, tredje utvändigt 11 Rio and Mill, sist på innerspår nummer 6 Bella Grande och där bakom avslutar nu också en anslutande nummer 7 Anastasia som sist häst i andra spår. Då attackerar nummer 7 Anastasia från sista platsen via tredje spår när vi är ute på den sista bortre. Börjar närma oss 1500 meter som passeras där på 18,4. Knappa längdens ledning har 5 Jim Sonna, har på utsidan 9 Lots of Charm O. Fortsatt via tredje spår från kön 7 Anastasia i rygg på ledaren 1 Gert Olof. Gert Oleg heter den inget annat i tredje invändigt 2 Anna. Så ser det ut när vi har 400 meter kvar med nummer 5. Jim Sonna i ledningen. Här kommer 7 Anastasia via tredje spår. Allt jämt först i andra spår. 9 Lots of Charm O i rygg på ledaren 1 Gert Oleg. Klockan har ringt för 5 Jim Sonna. Här kommer 7 Anastasia via tredje spår och utmanar nummer 7 Anastasia eller 5 Jim Sonna invändigt. De är sida vid sida. Galopp 7 Anastasia. Då blir det en lätt seger för Thomas Urberg och nummer 5 Jim Sonna. Diskvalificerad nummer 7 Anastasia. Resultat lopp 1, svenskt mästerskap 11 oktober. Här segrade nummer 5 Jim Sonna och Thomas Urberg. Tvåa blev nummer 1 Gert Oleg, Stefan Persson. Trea blev nummer 2 Anna Kim Eriksson. Ordningsföljd 5-1-2.
Segrande Jimson är uppfödd av Happy People Racing AB Trano som också äger det. Jan Hellstedt från Mantorp som tränar. I sulken sitter Thomas Urberg. Hälsar hela kretsen kring Jimsonna. Välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Thomas Urberg inleder kvällen med Jim Sonna. Och förra torsdagen så var det ju Ivar Sonna som Hellstedt Urberg vann med. Nu är det treårige Jim efter Julian och Star. Gratulerar. Tack så mycket. Vem vinner ifall Stefan Sörkvist inte galopperar 100 kvar? Det var nog så att det hade nog Stefan gjort. Vad glad man måste bli då. Ja, det är klart. Den enes död, den andres bröd. Hur var Jim under vägen? Ja, han fick gå i sin ensamhet och jag försökte köra lite jämfart. Och han lite lat och så, men det var väl helt okej. Det är väl på rätt väg nu tycker jag. Förstår han att han tävlar i trav? Inte riktigt än, men det kommer nog. Hur är det att köra åt Janne Hellstedt? Finns det något som man kan säga som liksom är om alla hans hästar? Ja, men de är ju vältränade och han har väldigt trevlig personal och så att han är trevlig själv också, så att det är kul. Låter som en bra konstellation, du och hans gäng. Det har funkat fint. Kommer du tillbaka hit? Ja, jag har några fina hästar med mig idag så att, jag hoppas ju det, men det är tufft. Men jag hoppas ju på Hattig Kim kanske framförallt. Och du känns het för dagen? Ja, het på Åby. Grattis! Tack! Thomas Urberg säger det efter att ha vunnit med Jim Sonna. Här kommer nu kvällens första segerflering i lopp 1, svensk mästerskap 11 oktober. 5 Jim Sonna, tränad av Jan Hellstedt, körd av Thomas Urberg.